Jag ska lösa den här olikheten och jag ser att jag har x:en här på vänstersidan, så jag tar minus 5, minus 5 på båda sidor, så får jag att 3x är mindre än 41 minus 5, det är 36. Och sedan dividerar jag båda sidorna med 3, kommer de att ta ut varandra och att x är mindre än 12. Sådär.